Men nu in i ringen direkt. Nu hamnar vi i samma jävla position direkt igen. Skit i det här jävla rummet. Ja, det är det, men det är ju... Mitt jävla megarum. Vi har ett tåg med binor efter oss. Och det står en jävla, what the fuck? Hallå? Ja. Han har precis spår. Jag kan inte... Akta rygg. Akta ryggen för helvete. Åh, oh, shit. Jag fick han som mig, så han var en bra grej. Fan, jag satte för fan fyra pilar igen och han dog inte. Ja, jag var mace. Tank, jävla klass alltså. Fucking tanks. Precis spånat kommer vi ju för ring. Aj. Vikt på mitten. Har han något mer? Nej, ingen healing. Såklart han inte har en healing. Ta hans själ och ressa. Ressa hans själ. Kan jag göra det här? Vad händer om jag ressar? En sån död. Kunde du plocka upp honom? Ja, oh, nej, jag kan inte. Jag tror inte det går. Inte ens tänkt på, men det kan man inte. Vi testar. Nej. Only teammates. Och så in i ringen. Och nu är vi på det här fitsaret igen, där. Du väcker alla jävla skelett. Du väcker jag till tåg. Väcka skelett, ja. Men, nej. Jävel till jag fan inte kunna dö. Flygfärg. Jag hör ett jävla skelett. En blå båge. Ja. Blå båge. En lång, åh oh, fy fan, en blå lång båge. Ja, nu har vi damage. Kan man ju tappa på. Inklusive mobsen. Tror han väg. Bitch. Nu vill vi leva över. Kom. Är det någon som vaknar till? Är det folk här? Är det folk? Det lät som att ett jävla skelett under mig vaknar till. Det var ingen av oss som var där. Kanske. För fan. Dags att dra. Time to go. Det är bossrummet då. Nej, vad är det? Tror vi kan gå in. Var det det här rummet? Så dra.
en sån där. Han är här. Tycker jag hör honom? Japp, det sitter en kuk innanför det. Prickar ner i armen. Tyckte jag hörde ett fotsteg. Gav i ögonen något. Ska vi ta? Jag vet inte om det är fler. Det kan, han kanske baitar. Det sitter två pers i glor runt här. Just nu så är den ganska ensam ut. Jo, man vet han. Nej, det är två då. En utav den. Jag prickar ner i ansiktet. Jag stängde den. Gå ut och med igen den. Vad fan, för mig inte dörren stängd. Var den stängd? Han fick en pil i huvudet direkt, så han måste ta ett halv hopp där. Stäng. Han fightas. Ska jag få den? Bankar in. Jag vågar inte. Han drog iväg hit. Jag hör någon. Är det ett chalet? Ja, de är hila bakom där. Du är ganska låg. De är bakom här dörren. Han kommer. Han bara får upp. Han tar det. De dör! Han kom ut! Nej, jag blev one-shot av en jävel! Åh, jag blev one-shot av en jävel! Det var du! Nej. Jo, det var du! Nej, jag dödade honom. Jag kollar på... Nej, det, jag dödade dig ju det. Ja, men det är så jävla svårt när du springer in. Jag kan inte sikta på någon, för då kommer ditt huvud. Ja, men jag hade en rygg mot mig, så jag tvungen att slå den i ryggen. Men så kom det ju två andra jävlar efter honom. Fan, det är skitbra. Oh, han är låg. Han är också låg. Japp. Du har en bit att springa, det är inte så långt. Du måste nog loota fort som fan. Och så har jag ut en båge. Ah, fel håll. Det går det håll. Den dörren är snabbast. Cirkeln igen. Ser inte ett jävla skit. Vad fan är det? Här var det mörkt. Det är väl labyrint här, fan tar han med oss. Ja, traps överallt givetvis. Japp. Yep. Hur fan tar jag mig ut härifrån? Så när någon jävla labyrint. Så måste jag gå det här fitthållet, det är ju massa ja. Ops här.
Fast, vad heter det? Nej. Hoppa på spinn. Mega. Jag blockar med spinn. Åh, det är inte sant. Det är inte sant. Jävla korkat. Jag kan inte ta mig ut, det finns ingen väg. Det finns ingen väg att gå. Det är bara massa jävla mobs och väggar och dörrar som inte går att ta sig förbi.